Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings energi. 2 veckor långt uppehåll är slut och HV71 ska spela match igen äntligen. Tommy, om vi ska börja med att sammanfatta det här uppehållet lite grann och vad ni har gjort i det här laget. Vad säger du om det? Ja, och först så slickade vi väl såren lite grann efter den sista matchen innan breaket. Det märktes väl på killarna att det varit lite tufft läge när vi inte fick den sista matchen Färjestad hemma. Sen hade vi ett 3-dagarsläge veckan efter. Tyvärr så var vi lite kort om folk. Vi hade 4 på landslaget och sen hade vi några skador och sjukdomar också som gjorde att vi var väldigt kort om folk. Men de som var på plats gjorde ett jättebra. Sen fick vi tillbaka landslagsspelarna denna veckan, eller matchveckan. Och det har sett jättebra ut när de har kommit tillbaka. Det är ofta så när de kommer tillbaka så har de med sig en massa ny energi. Så det har varit bra kvalitet på det vi har gjort. Vi har fått tillbaka någon skada. Tyvärr så har vi fått någon som var på väg tillbaka och var in i laget men la sig igen då. Har ni tränat på något speciellt med tanke på hur läget är sådär, Tom? Eller vad har det varit för typ av träning? Nej, men det som är bra med uppehåll är väl att man får lite vidare perspektiv och har tid att både feedbacka sig själv och feedbacka vad vi har gjort och hur vi vill gå framåt och peka ut en riktning. Det är lite tuffare när man är varannan dag så att säga i matchandet. Vi har väl tittat på vad vi har gjort bra och framförallt vad vi ska ha för åtgärdspaket och försöka bli bättre på. Det är ganska svart på vitt att vi är för dåliga att göra mål både på individuell nivå och lagnivå. Hur kan man träna på att göra mål? Förutom att liksom... Nej, men jag tror att det är jätteviktigt i den fasen vi är att vi får titta på saker som vi har gjort bra. Det är ändå så att vi är med i 11 matcher av 16 och det finns ju en anledning till det. Så det har vi försökt att lyfta för att lyfta både individ och laget upp på en nivå och förstå att vi har saker i vårat spel som är bra. Sen den andra biten är ju både individuell kittlande på spelarna och försöka bli bättre i den offensiva biten. Allt ifrån att vara i rätt positioner till att vara lite kvickare i sitt beslutstagande. Och sen hitta mönster också givetvis i kedjekombinationer och vårat anfallsspel. Så det har vi lagt mycket tid på under den här fasen givetvis. Men att försöka få ett paket så de förstår att vi är ganska bra också. För det är lätt att det blir saker och ting som är minustecken hela tiden. Men just det som du är inne på, är det... När man kommer till de avgörande situationerna, är det mest mentalt eller har du justerat någonting liksom i den gameplanen du har? Vi försöker väl justera givetvis ut efter våra grundmönster som vi har i våra spel utan puck till hur vi vinner puck och hur vi vill förbättra typ våra ingångar eller spel i offensiva zon i det etablerade spelet. Och sen är det ju, jag menar, är det något som är positivt med att det är negativt så är det ju faktiskt så att det är inte en eller två individer utan det är ganska många individer som har potential och luft att ta i de här områdena. Så får vi bara till lite grann av det så tror jag också att vi kommer att göra mer än 2 mål. Om man har tittat på träningarna, inte minst den här sista veckan när ni har varit lite mer folk så är det en otrolig intensitet på träningarna, Tommy. Håller du med mig då? Ja, men det är väl något som vi har pratat om under det här uppehållet att vi måste försöka höja våran ribba i allt vi gör egentligen. Och det var ganska tydliga exempel under den här veckan och du har ju varit åskådare under i stort sett i alla fall mina 18-19 månader så det är klart att det var ganska tydligt idag, eller under den här veckan. Så det är ju ett sätt att höja nivån på det vi håller på med. Så jag hoppas att vi kan ligga och ticka och sjuva den här ribban högre och högre. Mm. Ett landslagsuppehåll är också en möjlighet att få ett litet ny stamp eller man ska säga ta ny sats framåt så att säga. Känner du också så, Tommy? Nej, men så är det väl. Det var ju lite som både killarna och vi sa att vi hade en träningsvecka först och sen fick vi 3 dagar ledigt och då kan man vidga vyerna lite grann och man får tid att andas lite lugnare och allt sånt där. Så det var
Jag tror att det var viktigt och det tror jag också att vi kände den här veckan, precis som du kände när du stod bredvid, att energin var bättre och ribban sjövs uppåt. Så det är klart att det känns som det är. Sen är det här och nu. Det går liksom inte att vänta och hoppas och tro, utan det är här och nu. Varje liten sekvens kommer att vara avgörande där ute. Så det är här och nu. Vi har fått in några nya spelare på sistone. Radan Lentz och Niklas Hjalmarsson har ju kommit in. Niklas har inte spelat än, men har ju tränat med laget en längre tid. Mm. Hur ser du på deras inkomst i HV71 så att säga? Ja, men jag tror också det som vi har sett denna veckan med energi och push i verksamheten. Niklas har ju varit med oss under x antal veckor, men det var ju egentligen inte förrän förra torsdagen egentligen som det blev officiellt. Och då kände man också det här att det blev en kick för laget. Han kommer att betyda jättemycket för oss både på isen och i allmänhet runt omkring när det gäller den här tryggheten, den här auran han har givetvis. Robban kom in och gjorde ett jättebra intryck första matchen. Sen har han ju varit på landslagsläge, men det ska bli kul att följa den utvecklingen och de konstellationer som vi försöker att sätta ihop när alla är tillbaka. Mm. Om starten här nu då. Malmö väntar på lördag och sen väntar ju Oskarshamn på tisdag. Tommy, det är ju två härliga utmaningar som HV71 står inför. Om vi börjar med Malmö lite grann då, vad förväntar du dig på lördag, Tommy? Nej, jag förväntar mig att vi kan ta steg i vårat spel. Det handlar så mycket om vårat spel hela tiden just nu. Sätta det som jag sa, som vi har haft plustecken på, försöka få några minustecken till att bli plus, då kommer våran helhet att bli bättre också. Men förstå liksom att det är här och nu och att det är en häftig utmaning. Det är tufft och det är lite besvärligt och det är ingen bekväm miljö att vara i SHL, men gillar den utmaningen och ser det häftiga i det istället. Mm. Men när det gäller att bygga killarnas självförtroende som du var inne på, att visa positiva bilder, vad är det för positiva bilder du kan visa? Nej, men det är ju något som vi gör i en daglig process egentligen. Man försöker hitta verktyg till spelarna på individuell nivå nummer ett och på också lagbasis då. Nej, men det är ju, jag menar, André kommer tillbaka och har varit en poängspruta i Tre Kronor, och Robban kommer tillbaka från tjeckiska landslaget och har gått bra där med mera så att säga. Oskar kommer tillbaka från danska juniorlandslaget och Viktor från vårat juniorlandslag då. Så deras energi och deras framgångar tror jag också kan hjälpa oss på det individuella planet. Mm. Ja, vi har pratat om Radan och Niklas, men en som har kommit in och tagit vissa stora kliv är Oskar Fisker Möllgard också, som kom från ingenstans i juniorlaget egentligen och har gjort det väldigt bra, Tommy. Hur ser du på den här resan han har gjort här under hösten? Ja, imponerande och grymt tycker jag. Nu har jag haft förmånen att gå igenom ganska många talangfulla spelare under mina årens lopp. Men frågan är om jag har sett en spelare som har varit så långt fram i det intellektuella och kunna placera sig på banan och kunna anpassa sig till spelet i SHL på ett kvickt och snabbt sätt. Kunna anpassa sig till sina lagkompisar och mot sina motståndare. Det är grymt imponerande. Alltså. Därtill är det ju en riktigt bra personlighet. Häftigt att se. Tillbaka blir till lördag är också Mikkel Bödker, och skadeläget ser ju lite bättre ut. Vi har ju sett Simon och Tedenby på isen, även om de inte är riktigt spelklara än, Tommy, så fylls det på så att säga här i truppen. Ja, Micke var ju borta och Jonas Nettinen var ju borta de här sista 3-4 omgångarna. Micke har fått träna ordentligt under 3 veckors tid och det syns också i hans agerande ute på isen. Så det blir bra att få tillbaka honom. Vi hade haft en förhoppning att få tillbaka Nettinen också, Jonas då, men tyvärr så blev han sjuk igen så han kommer inte att vara tillgänglig inledningsvis här. Det som är positivt som du sa är ju att Teden har börjat dra på sig den här skridskon igen som han är ganska bra på. Så det hoppas vi går i rätt riktning och att han inte får några bakslag. Simon är ju där han är, men hans process fortsätter ju. Han har ju inte haft några bakslag, så han kommer också vara tillgänglig inom någon månad här.
Till sist då, Tommy, den enskilt viktigaste punkten för 3 poäng i Husqvarna Garden på lördag, Tommy. Det blir som vanligt väldigt mycket folk som kommer hit och tittar. Vad kommer du trycka på när du snackar med spelarna? Nej, men att vi njuter av att spela hockey. Vi är ett läge där vi vet vår positionering. Vi analyserar var vi är någonstans. Vi analyserar vad vi behöver göra. Men i grund och botten spelar vi hockey för att vi älskar den här sporten. Så gå ut och njut tillsammans med våra fans givetvis. Då önskar vi stort lycka till. Tack.